Om man jämför med lastbilen jag hade innan så är den här mycket smidigare. Allt sker automatiskt, så då kan man lägga mer fokus på målet man ska backa till exempel. Jag heter Simon Bäckbring och är 29 år. Just nu kör jag ett fältprov åt Scania och testar lite nya grejer. Den nya växellådan med nya utväxeln så har det mycket bättre körbarhet. Det är ju viktigt med fler biodieselalternativ för att komma ifrån fossila bränslen. Det är ju det som är själva grundbulten i alltihop, att få bort dem. Och sen är det ju såklart en ekonomisk fråga också. Men bränslet är ju en stor utgiftspost. För en del lastbilar har ju haft en tendens att bli lite törstigare med rapsdiesel. Men här har vi ju sett att den har gått ner. Vi kan inte sitta och vänta på att det ska komma ellastbilar i de tyngre segmenten. Men i det korta perspektivet så är ju såklart fossilfri diesel ett jättebra alternativ. Vad är det för någon jord man lämnar till sina barn? Där får man ju försöka göra det bästa man kan med de medel som bjuds just nu. Det är den låga utväxlingen. Det blir mycket bekvämare resa samtidigt som lastbilen är mycket smidigare och samarbetsvillig vid trånga ställen. Det har varit väldigt roligt och spännande att vara testförare